presenteras i samarbete med MSI och LG. Det här kanske kan se ut som en vanlig wifi-router, men det här är faktiskt världens första 802.11ad-router. Det kan låta som ren grekiska för många, men det här betyder att den är väldigt snabb. Potentiellt i varje fall. Det här är nämligen den första routern som skickar data över 60 GHz-bandet. Och det är då den här nya standarden, det som den tillåter. Routern kommer från TP-Link och heter Talon AD7200. Det som är den stora skillnaden mot dagens routrar är att du då använder 60 GHz-bandet istället för 5 eller 2,4 GHz som vi ser på traditionella routrar idag. Vad gör då det här? Jo, det betyder att du kan skicka mycket mer data på ett betydligt snabbare sätt. Det finns tyvärr vissa nackdelar med det här också. Vi brukar kalla AD-standarden för en autobahn, wifi-nätverkets autobahn. Det betyder att du kan skicka data väldigt snabbt, men du kan bara skicka det ganska kort avstånd. Och du får inte ha grejer emellan som en vägg eller liknande, för då kan du helt enkelt tappa signalen helt. Potentiellt så kan du skicka 4600 megabit per sekund över 60 GHz-bandet. Det är alltså drygt 4 gånger så högt som gigabit Ethernet. Vi har pratat med TP-Link och man har gjort egna tester där man har kört mellan 10-20 meter från deras nya Talon AD7200 och nått 2 gigabit per sekund. Det är alltså dubbla gigabit Ethernet-hastighet helt trådlöst. Det är jättesnabbt, det är 250 megabyte per sekund och du kan överföra en 100 gigabytes 4K-film på ja, en 8 minuter ungefär. Det här är det öppnar nya dörrar för att givetvis överföra data men även ha trådlösa dockningsstationer och liknande funktionalitet. Det som är det enda abert med den här routern som nu börjar säljas är att det faktiskt inte finns några datorer på marknaden idag som stödjer 802.11ad. Däremot, det kommer alltså datorer, det kommer givetvis även mobila enheter som kommer stödja den här tekniken. Och om du verkligen är sugen på att köra ett supersnabbt trådlöst nätverk så kan du köpa två av de här AD7200-routrarna så att de talar med varandra. Och då nå hastigheter som du inte kan med någon annan wifi-router på marknaden idag. Prislappen på den här skönheten ligger på 34,90, alltså runt 3,500 kronor. Och det gäller ju att... Ja, för den som vill vara tidigt ute med ny teknik får vi ändå säga eftersom du faktiskt än idag inte kan köpa produkter som stödjer AD. Men ett snabbt wifi-nätverk det kan du få inom kort och TP-Link är först ut med deras AD 7200.